See the girl with the diamonds in her shoes. She walks around like she's got nothing to lose. Yeah, she's a go-getter. She's everybody's type. She's a queen of the city, but she don't believe the hype. She's got her own elevation, holy motivation. So I wrote some letters out in big folds. I got faith. Hey, you baby. När du hade din audition så tänkte jag så här, vilken magi alla Harry Potter, vilket naturbarn. För du har verkligen det här, någonting det här lilla extra. Och så tänkte jag så här, nu från vers 2 plötsligt så klättrar du upp och börjar visa en nasal ton. Och den går rakt genom eten. Och sen avslutar med lite sån här sång alla Ingmar Stenmark, liksom slalom. Så här. Det här är helt suveränt. Jättebra. Innan så vet man definitivt det nu. Vilket häftigt framträdande, Nathalie. Jag är superimponerad. Som inlevelse, du tar för dig, du tar scenen och du bara liksom förmedlar så mycket känsla. Det är en låt jag aldrig har hört tidigare, men jag älskar den nu. Fantastiskt. Det som slår mig också, det är ditt artisteri. Det är så spännande och... din falsett, apropå sång, din falsett. Och så knyter du ihop hela påsen så vackert och så underbart. Men du är, du är bara magisk, tjejen. Va? Tack så jättemycket.